are so heartless and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me. Vargen och tranan. En varg hade ätit på ett djur som man hade dödat. När plötsligt ett litet ben i köttet fastnade i halsen och han kunde inte svälja det. Han kände snart fruktansvärd smärta i halsen och sprang upp och ner stönande och letande efter något för att lindra smärtan. Han kände snart fruktansvärd smärta i halsen och sprang upp och ner stönande och letade efter något för att lindra smärtan. Han försökte förmå alla han mötte att ta bort benet. Jag skulle ge vad som helst, sa Wolf, om du tog ut det. Till slut gick Rein med på att försöka och sa åt vargen att lägga sig på sidan och öppna käkarna så brett han kunde. Sedan satte Rein sin långa hals ner i vargens hals och lossade benet med sin näbb, tills den till slut fick det ut. Vill du snälla ge mig den belöning du lovade, sa Rein. Vargen flinade och visade tänderna och sa, var nöjd. Du har stoppat ditt huvud i munnen på en varg och tagit ut det igen i säkerhet. Det borde vara belöningen för dig. Berättelsens undervisning är: tacksamhet och girighet går inte ihop.